Camilla Läckberg. Hårt arbetande succéförfattare med hundratusentals följare på Instagram som lägger allt mer tid på att ta strid mot allt och alla. Camilla Läckberg växte upp i Fjällbacka. Hon är civilekonomen som sadlade om till författare. Hon har släppt en rad framgångsrika böcker och säger själv att hon har sålt 30 miljoner böcker i 60 länder. Men häromåret blev hon påkommen med att inte skriva sina kort till läsarna själv. Skyldig på alla punkter blev svaret i sociala medier. Och den nya boken Spökskrivaren antyder att det kanske inte bara är korten hon inte skriver själv. Jag frågade henne om de här ryktena och hon tillbakavisar allting om att hon skulle använda en spökskrivare. Hon säger att hon har alldeles för stort kontrollbehov och menar att bokbranschen, det är en bransch med mycket avundsjuka. Camilla gör något som hon själv säger är väldigt osvenskt, nämligen att prata om sina pengar. Hennes bolag omsatte 60 miljoner kronor förra året och hon fick också ett förskott på 100 miljoner kronor för utlandsförsäljningen av sitt nya bokprojekt med Henrik Fexeus. Jag är stolt och jag tänker inte be om ursäkt för det, har hon flera gånger uttryckt i sociala medier. Nyligen flyttade Camilla in i huset Villa Lumos efter att ha renoverat det i drygt ett år. Det är 385 kvadratmeter stort och hon köpte det för 25 miljoner kronor. Dessutom äger hon en lägenhet på Södermalm i Stockholm. 6 rum, 237 kvadratmeter. Hon köpte det för 24,5 miljoner kronor. Och ganska nyligen kunde Aftonbladet avslöja att hon skänkte 1% av bostadsrätten till sin make. Camilla har 4 barn och har varit gift 3 gånger. Martin Melin träffade hon när hon skrev deckare och bad honom om lite hjälp med lite polisresearch. Numera sedan 2017 är hon gift med kampsportaren Simon Sköld och det var han som fick 1% av bostaden. Yeah! Camilla har nästan 300 000 följare på Instagram och hon använder sin Instagram till att prata frispråkigt om allt ifrån viktångest till familjeliv. Hon använder det också till att strida för sin sak. På senare tid har det skrivits mer om hennes konflikter än om böckerna. Ja, Camilla har legat i fejd med Ulf Lundell. Leif GW Persson. Kollegorna i Hedda Care. Flygbolaget Lufthansa och nu senast tidigare utrikesministern Margot Wallström. Margot Wallström twittrade ganska nedlåtande om Camilla Läckbergs medverkan i den nya realityserien Svenska Powerkvinnor och hur hon där valde att visa upp sin garderob som sitt favoritrum. Men Camilla gav direkt svar på tal på Instagram. Påpekade att hon tjänat ihop sina egna pengar, betalade mängder i skatt och var väldigt tydlig med att jag förtjänar inte ditt förakt, Margot Wallström.